Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är Danneboy. Vi fortsätter köra i Pokémon Scarlet. Och i förra episoden så fick vi äga en Pokémon-ledare. Electric-ledaren där då. Och i det här avsnittet, oj. Då ska vi leta efter en Titan som är här uppe i berget. Det är Titan Badge Steel. Det är förmodligen för höglevlad för mig. Men jag tänker att det känns som ett spännande ställe att gå upp i här. Jag tänker att vi kan gå upp här i alla fall. Upp till höger och sen så får vi gå tillbaka lite grann, så får vi se om vi kommer i den här episoden. Jag vet inte hur lång tid det tar. Sen ska vi ta oss hit bort och sen mot det stället också. Så det här blir spännande. Det här blir väldigt spännande. Så vi springer bara upp i berget, så hoppas vi på det bästa. Wow! nej, fel knapp. Så. Jag måste ändå fånga mer Pokémon också, för nu känner jag att nu är det dags. Nu är det dags. Men nu, vart är alla Pokémon? Det här var alldeles tomt på det här stället. Där har vi en. Ja, det är en sån till. Men det är, jag glömde bort. Vilken hade jag först nu då? Oh, det finns elefanter och kolhögar i det här området. Fantastiskt. Det är Göran som är först. Det behöver han inte vara. Vi kan ta... Just, jag funderar på att byta ut Kusmi. Vi tar in Kusmi nu i den här episoden. Så får vi byta ut den sen. Så då har vi som en highlight. En bra episod. Hej, vill du... Vad händer? Wow, det var en trap! Det var en fälla! Åh, just det! Det var ingen affär. Det var en battle. Typiskt. Typiskt när de gör sådana där grejer. Det är Ernesto. Studenten är Ernesto. Okej, studenten är Ernesto. Oinky launch! Oh my god! Tycker du om min poison? Min poison friend. Nu gör vi en poison attack. Yeah! Oinky launch! Det är poison. What? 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 Lingering aroma, vad betyder det? What? Nu ser jag bättre. Där har vi battle. Nu har vi battle på gång. Den där, varför blev det inte poison? Det förstår jag inte riktigt. Det tycker jag inte om. Poink, poink. Nu då, nej. Ow! Kusmi! Beat den hårt. Han har en till också. All right, men det är fine. That's right. Vad säger du nu då? Yes! En till likadan, okej. Jag tar in Bobban, tror jag. Det är Bobbans time to shine, eller everybody. Bobban kommer in och äger. Jajamän. Bobban ska visa vem som bestämmer. Hej. En annan färg på den här? Det var jag som inte tänkte på det. Ja, vi kör Rock Smash i alla fall. Boink! What? Jag tror det ska vara mycket starkare. Ja, men defensen föll i alla fall. Ah. Du, inget sånt där. Så tänker jag mer defense. Nej, vi kan pröva Trading Case. Får vi lite HP. Why not? Wow, den var inte stark. Så kommer den där rullandes i bakgrunden. Det är ju humor i det här spelet. Det är kul. Rock Smash! Boink! Yes! Och så tar vi en livgrej nu igen också. Du får inte få mig att sova. Not cool, bro. Vi tar en draining kiosk. Det borde räcka. Jag gjorde det. Som en chef. Very cool. Yes! Så ska det se ut. Det var snyggt. Yeah! Ja, smörgås kommer tillbaka också. Jag känner att jag måste levela upp den här. Åh nej, jag skämtet. Det var jag som blev skämtet. Ja, det blev så. Kolla här! Det är Rolly. Rolly-Poly. Rolly-Poly. Hej! Rolly-Poly. Du lär ju överleva en sån, tycker vi. What? Wow, det är poison! Okej, men då får vi kasta en pokéboll på det här nu direkt. Tror jag det. Smackdown! Du, nu nedrans du som attackerar Kusmi. Så där gör man inte. Stopp. Stopp och belägg. Pokéboll, kör. Pokéboll, kör! Yes! Yes! Det är bra. Där har vi den. Ba-da-ba-bam! Rolly-Colly! Ja, på varma dagar så kommer Rolly-Colly vara på gott humör, verkligen. Den får omkring och rullar omkring som en galning. Och den äter mycket gräs. Okej.
varför inte? Vi ska döpa den till till Lollipop. Lollipop! Vilket bra namn, det gillar vi. Men då behöver jag inte fånga den här utvecklingen heller, för den kommer utvecklas sedan sen. Bara att man har den där, då kan man ju som utvecklas vidare. Den har två utvecklingar, va? Så vi behöver inte ta den där, det är fine. Det är fine. Jag måste, det var en till, vi har elefanter, finns typer av området, så vi får vara lite uppmärksamma. Det var lite spännande här, det var som en utgrävning verkligen. Den dit ner vill man ju. Ursäkta, nej! Ursäkta mig ska jag säga här! Ursäkta mig! Jag vill inte attackera dig. Jag vill inte det. Jag känner inte att jag behöver det just nu. Så ta den här vägen istället. Vi hoppar ner här. Vänta, det är en larvit här. Onk. Hello, hello. Har jag en sån? Nej, tror jag inte. Nej, kolla. Den vill vi ju ha. Poison Fang! Strong boy. Smackdown. Du, chilla. Chilla med det där. Då tar vi en bite. Bite! Woo! Du, chilla med det där. Au! Okej, nu måste vi ta. Jag måste nästan fånga ner den här nu. Let's go! En larvigt där. De är ju råbra. Kom igen. Yes! Yes! Snyggt. Snyggt, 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 snyggt. Yeah! Level it up. Level it up. Love it här. Rock skin Pokémon. Det är en rock och ground. Den är född djupt ner under jorden. Och den här Pokémonen blir en pumpa när den äter till mycket jord. Okej. Okay. Då så. Det var inte illa. Vi ska döpa den till... vi döper den till det här nu du. Nu ska vi se här. Nej. Där. Smö. Nära nu. Det är smörgurkan. Smörgurkan. Det är bra namn, det gillar vi. Smörgurkan. Awesome. Kolla, vi har massor av Pokémons nu som kan utveckla sig och ha sig. Och det här kommer bli råbra. Jag tror att Kuzmi kommer nog... Det kanske är dags, hörrni. Kuzmi, du har ingen utveckling, min vän. Jag tror faktiskt vi byter det där nu. Då kanske vi tar in larvet där. Larvet här är ju spännande. Eller Lollipop. Nej, men ta in larvet här. Varför inte? Sorry, Kuzmi. Och så sen move. Vi får köra med Darkwing ett tag, tror jag. Då får vi köta det igen här. Det blir bra. Hej, vill du slåss? Jesus! Jag vill verkligen slåss. Ja. Nu du. Det är Efren the Worker. Arbetaren Efren. Okej, Efren. Show me what you got. Stonejourner! Du hade verkligen en väldigt trist matchup, min vän. För det enda jag behöver göra är en aquacutter and you're done. Nej, okej. Det var nära. Gravity. Oh. Jag tror det är mer långsammare. Det spränger roll ner. Aquajet! Bonk! Yes! Yes! For the win. For the freaking win. Yeah! Smörgurkan är med i vårt team också. Det är epic. Ja, du arbetar hårt, du! Ja, visst. Ja, sån är jag. Det var inget mer spännande här. Visst har vi fångat en Diglett? Jo, men det har vi. Eller? Du, Diglett, vill du bli fångad av mig? Jo, jag tror att jag gjorde det. Jo, men det gjorde jag när man var i grottan för länge sedan. Jo, kolla, det är inga problem. Men vi får ett XP då. Aquacutter! Yes! Yes! Babab! Level it up! Very, very cool. Då så, det gick ju. Det gick ju framåt då. Oh, det är sån där fågel. Vad de heter. En brave... Nej, vad heter de? Inte brave. Nej, ska vi se. Vad heter de? Är det en... Rufflet är det. Jag har en rufflet. Då behöver inte jag dig. Jag behöver inte dig. Tack, men nej, tack. Det här var perfekt det där ju. Det var ju perfekt verkligen. Ja, men det är fine. Vi gör bara en aquajet. Lemas problemas, va? Let's go! Yes! Ja, men det är bra. Kolla. Där har vi elefanten.
Jag vill ha elefanten. Ursäkta mig, men jag vill ha den här elefanten. Bonk! Sam Gauta också ser ut som kanske. Hej elefanten! Q-fant. Jag måste kolla med Echo-kanter om det går bra. Woo! Let's go! Du, jag tror jag kör. Vi kör direkt nu. Bonk! Nej! Nej! Q-fant, varför är det så svårt fångad för då? Nej. Då kör vi en Great Ball. Får jag en Great Ball? Sen är det vanliga. Inget sånt där. Inget slöseri här inte. Let's go! Let's go! Så ska det se ut. Badabababab! Stil, det tycker jag är cool. Ja, den använder tippen av sin nos så kan den karva ut stenar som den kan äta. Ja, den är väldigt lugn egentligen. Den är bra för bra arbetar Pokémon. Ja, det är bra grejer. Vi släpper den till VD. VD! Boxes. Yes. Alltså, vi fångar så mycket Pokémon, det är helt galet. Men jag gillar det. Den har en utveckling, tror jag. Kolla, där är en grotta. Alla grottor i det här spelet ser så himla spännande. Ska vi gå ditåt? Ja, men vi går upp mot grottan, tror jag. Det känns så spännande. Billing! Och kan man gå upp här nu då? Eller måste man hitta en specialväg kanske? Komma... Det känns så spännande. Men grottorna i det så har ju varit lite halvdana, ska jag beskriva dem som. Men den här, för det var ju som bara ett hål. Vilket i och för sig är en grotta. Men, och kolla där, vad är det vi ställer? En byggställning. What? Oh. Här är en grej. Den vill jag ha. Tackar. Oh, XP can. Okej. Okay. Tackar. Rufflet. Don't care. En till elefant. Don't care. Kille som vill slåss. Don't care. Ska ta den här. En Makuhita. Na. Det är lugnt. Jag fångar på mig så mycket saker just nu. Mer än jag behöver. Nu springer vi bra. Nej. Kolla där. Där har vi smörgås ifall jag inte redan hade en. Jag är så sugen på typ om man ska hitta en shiny eller någonting. Det här har varit riktigt coolt faktiskt. Jag har tydligen missat massa shinies. Vilket gör mig ont. Åh! Oh! What? Är det här nära titanen eller? Yo, Danne! Någonstans där omkring skulle det finnas Steel Titan. Den är här. Wow, den är nog ingen lätt att se. Den är tydligen jättesnabb. Gick jag åt fel håll? Det gjorde jag. Jag ska gå ditåt. Men jag gick hitåt. Okej. Ja, men det är fine. All utforskning är bra utforskning, som jag brukar säga. Det är spännande. Jag bara struntar i vissa Pokémon. Så jag bara, nah. Kan man hoppa till den där klippan härifrån? Nästan. Vi prövar. Okej, jag tog mig hit. Värsta turen. Hey Q-fant, don't care about you. Wow. Var det så lyster blått där? Såg ni det? Ser ut som det var någonting skumt på gång där. Ah, ja. Jag tror jag den har Silly Cobra. I don't care. It's too silly. Men det här kan vara leda någonting spännande också. Oh. Ingenting? Nej, okej. Okay. Åh, det här var spännande. Undrar om det här var så coola stället. Eller man ska komma från andra hållet. Förmodligen ska man gå från andra hållet och hitta den här vägen bara. Åh, jag ville så gärna att det skulle vara något coolt där. Oh. Hej, hej. Vad är det här för något då? Kan man klicka här? Det kanske man kan göra någonting. Kanske kan ge sig till något lockbete eller någonting. Åh. Det är många sådana här spännande grejer som man inte vet någonting om heller. Och så helt plötsligt ser man så blir man så här bara, åh nej. Vad kan det vara? Oh. Gå in i den här grottan också. Det blir bra. Hello. Det är jag som är där. Tog slut där. Det var verkligen en minigrotta. Men varför? Det var ingen här. Det var inga Pokémon eller någonting. Hittar jag värsta hemliga området. Ingenting spånar. Hopp. Det är kanske ett utmaningsområde man måste gå in senare. Vad galet. Det är ingenting här. Jag får bara leta. Fine, jag hittar en väg ut här uppe tror jag.
Ooh. Två stycken grottor blir varandra. Vad kan vara här inne? Hello. Wow! Upp. Nej. Där uppe är någonting. Kolla här nu. Nej. Okej, vänta. Nu du. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Nej, okej, det går inte. Man måste göra rockline, en till utveckling. Oh, wow, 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 what? Åh, oh, en salandit. Jag har ingen salandit. Den vill vi ju ha. Hopp. Oh, inte den här gången. Kanske nästa gång. Jag såg den inte alltså. Den var helt osynlig. Alla Pokémon här omkring är osynliga. Åh, oh, där var det till! Salandit! Visst är det man vill ha? Är det female som den här är? Då kan man utveckla den, va? Eller? Jag får inte ihåg. Pröva igen. Speedfell, fine. Poison Fang! Au! Ingen poison, lägg om med det där. Rackarns. Rackarns dig, Salandit. Inte okej. Okay. Okej, men då gör vi... Jag slår den en gång till. Och så ingen critical nu. All right. Holy moly. Smog. Na. Alltså jag är redan poison, bro. Hurt by poison. Hopp. Vi kör en vanlig great ball. Det borde räcka. Kom igen. One bro. Ah, det är bro. Det är bra det. Ja, yes, det var ju snyggt ändå. Det är många coola. Det är Poison Fire. Det är en cool combo, måste jag säga ändå. Den lurar sitt byte in i smala, steniga områden. Sen sprayar de den med giftig gas för att få dem bli yra. Oj. Vi ska döpa den till Ulf. Ulf. Uffe. Nej, bra. Yeah! Visst har den? Det var en utveckling. Jag tror att det är bara female som kan utveckla på den. Jag minns inte riktigt, men... Det får vara bra att hitta en female på det då. Om det är så, jag har faktiskt ingen aning. Jag har förmodligen fel! Sopp! Perfect. Duskball, okej. Okay. What? Hur hittar vi ut härifrån? Var det en väg här uppe borta kanske? Det var det, okej, okay, bra. Det känns som att jag är i ett område som jag inte ska vara i. Men det är ingenting här. Ja, ah, här är mer. Här finns de ute igen. Hej. Vad är du för någonting? What? Vad är det för någonting? What? är det en dammsugare? Ja, ah, det är min nya favorit. Alltså, den är fantastisk. Low sweep. Jag måste ha den. Varum! Varum! Pokéball. What? Det har jag aldrig sett förut. Den var intressant, måste jag säga. Nej! Stopp! Stopp och belägg! Sludge. Hopp. Okej, okay, men då blir det en great ball då, helt enkelt. Jag vågar inte slå på den just nu. Jag har inga svaga attacker med den här gubben. Yes! Let's go! Let's go! Det blir bra. Det sägs att den här Pokémon är född ur en okänd poison Pokémon som kom in och gick in i en gammal motor. Okej. Okay. All right. Steel poison. Känns bra. Vi ska döpa den till Jopop! Yeah! Oh, den har kanske en utveckling. Spännande. I like it! Väldigt cool faktiskt. Många, många otippade ställen nu. Vet du vart det är på kartan nu ens? Ja, nu börjar det likna sig någonting. Nu är vi på ett spännande område, måste jag säga. Men jag tror vi gör så här, vi avslutar den här episoden här. Nästa avsnitt, då kommer vi
då går vi upp och letar efter den här Steel Titan. Så det blir väldigt spännande. Tack så mycket för den episoden. Och hoppas ni tycker det är en rolig episod att följa med i den här serien. Och lämna gärna namnförslag här nere i kommentarerna. Så har jag lite roliga namn att välja mellan. Det blir härligt. Så ses vi nästa avsnitt. Det blir perfekt. Nästa gång, det är så. Hej då! Hej hej!